Oavsett om du har skapat ett helt nytt Classroom eller om du har kopierat ett gammalt, så vill du naturligtvis se till att inställningarna passar dig och din nya grupp. Eller hur? Mitt namn är Lotta Neumann och jag är här för att göra ditt lärarliv lite lättare. Inställningarna ställer du för varje enskilt klassrum och du hittar kontrollerna precis där ovanför mitt huvud i det lilla kugghjulet. Här kan du komplettera eller ändra kursinformationen, men de mest intressanta inställningarna hittar du under allmänt. Här kan du hantera inbjudningskoderna som du kanske brukar skriva upp på whiteboarden eller visa upp på projektorn. Men här kan du också kopiera en länk för att skicka ut till eleverna i ett välkomstmail till exempel. Du kan ställa in ditt flöde för att reglera vilken typ av kommunikation som ska vara på den första flödessidan. Jag är av den åsikten att det ska vara en ganska ren sida, det ska vara kommunikation enbart. Men jag vill också att mina elever ska kunna skriva egna inlägg och kommentera både mig och varandra. Så jag gör inställningen den första här, eleverna kan göra inlägg och kommentera. Men i vissa klasser så kanske man vill ha lite restriktioner här och det finns alltså 3 olika sättningar. Eleverna kan bara kommentera inlägg som läraren har gjort, eller så kanske det är så att det är bara läraren som ska kunna kommunicera ut information. Det finns lite olika åsikter om att ha de här uppgiftsaviseringarna i flödet. Jag personligen tycker att det blir lite för mycket information i flödet och informationen sjunker ju sakta neråt. Och även om uppgifterna finns på klassuppgiftssidan så är det många elever som faktiskt fastnar på första sidan. Det som jag upptäckte var att mina elever faktiskt inte hittade till klassuppgiftssidan, speciellt inte på sina telefoner, innan jag talade om att det fanns en sida till. Det var inte bara flödet. Så det kan vara bra att faktiskt aktivt instruera eleverna om att det finns flöde, där kommunicerar vi, det finns klassuppgifter, där hittar ni era arbetsuppgifter. Härifrån styr man också Meet-länken som ligger i Classroom, huruvida den ska vara synlig för eleverna eller inte. Man kan också återställa länken om man misstänker att någon har kopierat den och spridit den till andra elever. Under här finns det också ganska avancerade funktioner för betygssättning. Och det är lite överkurs, så det tänker jag berätta om i en annan film lite längre fram. Jag hoppas att den här lilla filmen om inställningar i Classroom kan vara till nytta för dig. Och ha en riktigt härlig uppstart. Simma lugnt!